Minns ni gaygalan? Hej alla homosar! Nu har gayvärlden återigen lagt sina åtråvärda röster. Ta ingen skit! För att belöna 2007 års filmer, artister, politiker och mycket, mycket mer. Vi lever i ett samhälle som ger oss oändligt mycket större tolerans, värdighet, acceptans och jämställdhet än bara för några år sedan. QX Gaygala 2008, torsdag klockan 8, TV4.